Innan har Google släppt på två superläckra funktioner på sin cloud-plattform. Och jag ska återkomma till funktionerna, men först, Googles cloud-plattform är deras molnplattform. Och när vi hör talas om molnplattformar i allmänt tal så tror vi kanske ofta bara att det är någonstans att lagra saker och ting på. Men många molnplattformar använder man för att göra saker och ting på. Och på Googles molnplattform så finns det ett antal spännande funktioner. En av dem heter Natural Language Processing. Och det är helt enkelt en textanalysmaskin kan man säga. Och nu har Google släppt på de här två nya funktionerna i natt. De är beta än så länge, men de är superintressanta. Den ena handlar om att klassificera materialet. Så du häller alltså råa texter på den och så utkommer det information om hur de här kan klassificeras utifrån 700 ungefär olika kategorier. Så att det kan vara en sportartikel, men den kan också klassificeras som att den handlar om teknik och den kan klassificeras som att den handlar om mat och recept. Det är så här, alldeles beroende på vad texten innehåller. Och det andra det är en sentimentanalys. Och det är ju inget nytt med sentiment, alltså känslan i texten, är den positiv eller negativ. Men vad man gör här nu är att man kan bryta ner det här på enskilda ord. Så att om du tänker dig en mening som försenad till jobbet igen, tack för det Skånetrafiken. Men vilken tur att jag kan jobba i alla fall, tack för det Apple. Så skulle en sentimentanalys som tittar på hela meningen bli totalt förvirrad för är jag positiv eller negativ. Medan den här sentimentanalysen som släpps i betaversion här nu kan klura ut att jag är i det här fallet negativ till Skånetrafiken och positiv till Apple. Och det här är intressant av flera skäl. Så småningom kommer det bli intressant för oss som privatpersoner för vi kan ta alla våra gamla textarkiv och hälla på här. Men i första läget här nu så kommer det nog vara intressant för publicister. Jag jobbar ju på Helsingborgs Dagblad och där hade man ett arkiv som sträckte sig över 100 år tillbaka i tiden. Men det var ju inte klassificerat och strukturerat och organiserat på något sätt. Så det enda man egentligen kunde använda det här arkivet till, det var att man sålde faksimiler på första sidorna till folk som fyllde år. Liksom. Och det är ju verkligen att misshushålla med datat. Skulle man ta det arkivet och köra igenom Natural Language Processing så hade man fått ut de här artiklarna klassificerade. Man hade kunnat se på alla orden i det om man var positiv eller negativ till det. Man hade fått fram tolkningar på platser och personnamn och sådana saker. Så man verkligen hade kunnat länka ihop det här materialet. Kombinerar vi sen det med en annan spännande funktion som finns på Google Cloud Platform som heter Vision API. Som gör ungefär samma sak som Natural Language Processing, fast med bilder istället. Den tittar alltså på bilder och klassificerar dem och tolkar dem och försöker förstå vad de innehåller och sådär. Och vi konstaterar att HD i det här fallet har ett gigantiskt gammalt bildarkiv. Då skulle vi ju kunna automatgenerera massor med material här och när vi skriver om en aktuell händelse så skulle man kunna hämta bakgrundsmaterial från det här gigantiska arkivet och göra det dynamiskt, både bilder och texter. Och det finns ett video-API här också så man kan göra samma sak och analysera video och sådär. Överhuvudtaget, det här är tycker jag en otroligt spännande utveckling där vi ser hur mycket vi kommer kunna göra med det historiska materialet utan att vi har människor som sitter manuellt och taggar och listar och strukturerar och syr ihop det här. Och visionen här är ju naturligtvis att det här så småningom kommer att träffa dig också. Så att alla dina gamla semesterbilder kommer att vara superkategoriserade och helt plötsligt får du ett helt annat sammanhang i det. Alla texter som du någonsin har skrivit kommer du kunna aggregera ihop och köra igenom den här sortens funktioner. Under förutsättning då att du tycker det är okej att ta alla dina gamla dagboksanteckningar och alla uppdateringar i sociala medier och köra dem genom Googles massiva maskinlärningsalgoritmer och bjuda Google på den kunskapen. Vi får se. En spännande sak är i alla fall att det här är skitbilligt. Att processa 1 miljon tecken, alltså 1000 texter om 1000 tecken vardera, kostar ungefär 1 krona. Det är vad du behöver betala för det här. Och upp till väldigt stora volymer så kostar det inget alls för att det är fritt fram att experimentera och testa med det här. Jag tycker i alla fall att det här är spännande för data är ju så spännande. Alltså det här historiska materialet, vad vi kan göra med det. Så att jag tycker väl bara att vi håller ögonen öppna för den här utvecklingen. Jo, en sak till förresten. Oj, sa jag just det. Shit, satan. Det funkar inte på svenska.
Kan ni fatta? Det funkar på engelska och spanska och kinesiska och arabiska, alla de stora språken, men det funkar naturligtvis inte på svenska. Så vi får vackert sitta ner och vänta. Är inte det deppet?